Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och jag sa att Annika skulle vara utvilad när vi började det här avsnittet, men Nicole är hungrig och vad gör man? Jo, man ammar ju såklart. Vad annars? Och sen bygger man upp hennes dockhus som någon har tagit sönder för 748 gången i ordningen. Det är nästan så att det inte är värt att ha dockhus alls. Eller så borde man låsa den här dörren. Kanske man skulle göra det förresten. Vi gör så här. Lock door for, nu ska vi se. Everyone but household members. Sådär. Grannar och annat otyg får inte komma in här och ta sönder det här dockhuset någon mer. Så gör vi. Det blir bra. Alltså någonstans ska ju Nicole få vara ofredad från våldsamma grannar. Alltså seriöst. Men jag tänker att Annika gör det här och sen så kanske hon försöker sova lite till, för klockan är 3 på morgonen. Det är säkert ingen som blir arg över att hon snickrar lite. Eller vad tror ni? Nu blev hon så här responsible. Jo, jag har tankat det här håret någonstans ifrån The Sims Resources säkert. Jag tyckte det passade bra på Annika. Hon ser ganska annorlunda ut i det. Jaha, nu gick den här grejen sönder också. Ska det vara bra för. Lilan får gnälla till landlord. Annika sov ju, hallå. Oj, Caitlyn spök. Vem är det nu då? Det är någon vi är släkt med. Det är hon, den där tjejen. Hon har tydligen fått tvillingar. Kul för henne. Really. Vi är fortfarande en tenant in good standing. Även fast grannarna skäller så mycket på oss. Ja just det, för den här natten har inte heller varit så speciellt lugn. För först bråkade grannarna också. Och sen så började de gnälla på att vi väsnades. Fast det enda som vi gjorde var att gnälla på att grannarna väsnades. Ja, it was all very confusing. Ja just det, en grej jag har tänkt på som vi borde göra. Det är att vi borde låta Mayra ta ett familjekort på den här lilla familjen. Så fort som Nicole är lite större. Men nu är det inte så stor mening kan jag tycka. Men hon är ju så här bra på att fotografera. Så där, nu är Annika vaken och det är, var är klockan? Där, här är klockan. Det är morgon, klockan är 7:30. Oj. Oliver Chong tycker tydligen att det är läge att gratulera oss. On that big promotion. Ja, det går så bra för Annika så. Även fast allting är... Alltså, det är ju ganska välordnat. Liksom, är det kaos eller går allting bra? Jag vet inte riktigt. Tycker väl att det går ganska bra, va? Här maten är spoiled. Kastar bort den. Och så kastar du bort den här. Och så tar du någonting. Men var det ingen som ställde undan tacosarna? Nej. Ah, ja. Kanske kan äta något annat då. Men man får ju ställa undan all rutten mat först. Annars så vill man ju inte äta. Inte jag i alla fall. Skynda dig Annika. Lilan, gå och duscha med dig. Fattar du väl? Det får han fatta själv. Jag tänkte inte vara mamma åt honom. Men det jag tänkte göra först. Vi bjuder in Greta då. Här. Stay here. Kan hon komma hit? Jajamän. För att Annika vill ju så gärna brohug. Med någon. Är det här Greta? Nej. Det här är Riley. En kan vi ju vara trevlig mot. Finns det en liten bro-hug, bro-bum? Bro-bro-bro. Nu är jag sådär blind igen säkert. Där. Vad hände nu förresten? Det var någonting bra som hände. Vi lärde känna henne lite grann. Hon är insider, hot-headed och clumsy. Mm-hmm. Yes, yes. It's all very good. Jag fick ju en notis faktiskt här att... att det är snart Nicoles födelsedag. Så jag tycker att vi bjuder in... Alltså jag tänkte bjuda in lite kompisar eller sådär. Kan vi göra? Eller släkt. Släkt tycker jag vi bjuder in. Ska vi se. Plan social event. Om det kostar en massa grejs. Nu ska vi se. Nu vill hon vara kärvänlig med Linen. Get to know. Ja, han är i duschen så det går inte just nu. Ja, vi får väl ta... Vi får väl göra ett nytt försök på sån här house party. För jag antar att vi inte kan göra birthday på en bebis. Jag tror inte man kan göra det. Nej. Det går inte. Så vi kör en house party. Host. Annika. Gör så. Så får Lilan vara gäst. För ja. Jag tror det blir bra så. Så tar vi bara släkt nu. Och kanske Anaya. Alltså... För att hon kommer vara i princip släkt eftersom Annika bildar band med henne. Alltså nu vet jag, det går ju liksom inte. Men jag tycker det ändå. Natalia. Faith såklart.
River, Lacey Sundin, Sion har tappat håret, verkar det som. Jenei, Messiah, Meira. Magdalena kan inte komma för hon sitter faktiskt i fängelse. För att nu är det så att det är Magdalena som är dömd för mordet. Och den tidigare dömda Johanna är frisläppt. Nu ska vi se, den här Lena döper vi inte. Men Erik får komma. För att han är släkt. Michonne såklart. Som har återkommit till den här frisyren. Jag tyckte den var så fin på henne när hon var liten. Så nu hon har den igen. Crystal, jag är säker på att vi är släkt med henne också. Orion. Maureen är vi nog inte släkt med. Jesus. Ja, du vet. Bara släkten. Bara några stycken. 15 stycken. Sådär. Ungefär. Entertainer, ska vi ta en sån? Nej, det har vi inte. Vi har inte råd att köpa såna här dumheter. Nej, nej. Vi sköter allting själva. Och vi är hemma. Så. För det här är inget house party. Det är min sannhet. Födelsedagsfest. Du får byta kläder, Annika. Be gross. What? What? No, don't do that. Så. Nu ska vi försöka göra det här lite bättre. Vi ska äta mat, ska vi göra. Och då behöver vi såklart servera mat först. Servera en fin frukost. För det här är tydligen en frukostparty. Nej, det går inte. Varför går det inte nu för? Servera frukost. Det är tydligen helt omöjligt. Varför då? Who knows? Om man gör sådär så går det istället. It's very weird. Men det kanske var för att någon stod och grävde i kylen alldeles nyss. Sion kanske aldrig hade något hår. Nej, det här är Orion. Sion och Orion. Det blir ungefär samma, eller? Men jag är ganska säker på att Greta någon gång hade hår. Men nu har hon inte det. Tjena, Meira. Jag förstår inte alls det där. Men, ja, vi ska äta mat. Vi ska dra roliga skämt. Bjöd jag in henne? Ja, jag kommer inte ihåg att jag gjorde det. Ah, ja, men om jag gjorde det, då, om hon är här, då lär jag ju bjuda in henne. Joke about fashion. Oj, har de redan ätit? Ah, ja. Det är bra det här. Have Sims play games at the same time. Nej, det kommer inte att gå bra. Tell jokes kan vi göra. Skämt. Knock knock joke. Eat cake? What? Då måste vi ju göra en tårta först. Och det är det nu eller snart. Who knows? Vi får laga en tårta. Den white cake. Annika kommer ju inte få göra någonting annat än att stå i köket och laga mat. Det är inte riktigt vad hon skulle vilja, tror jag. Men ja, vad gör man? Någon måste ju göra det. Och har man börjat på sådana här scrambled eggs och bacon får man väl fortsätta. Ser alla ut så trevligt? Jenei? Du ser inte ut att ha trevligt. Hon ser sur ut. Varför är hon sur, tror jag? Jag tänkte så här. Ah, okej, om vi gör tårtan och sen så kör vi en age up på Nicole då. Jag är jättesugen på att se. Alltså, kommer hon vara blond? Kommer hon ha svart hår? Kommer hon ha blockig? Rakt hår? Hur kommer hon se ut? Ja, för det är bara håret jag är nyfiken på. Nej, men jag är rätt så nyfiken på hur hon kommer se ut i ansiktet också i och för sig. Men ska det ta hela dagen att laga den där lilla maten eller? Tydligen så. Alltså den där grejen är ju bara sönder. Tilan, fixa! Dö inte på kuppen. Vore bra. Åh nej! Räkningar! Vi måste betala 600 simoleons. Det har inte vi. Ja, det kanske löser sig. Eller så får de stänga av strömmen. Nu skriker Nicole också. Oj. Allt på en gång. Lilan, ta över i köket. Nej, han tog över i... Okej. Okay. Ja. Bara någon gör allting. Alltså, det här blir ju så hattigt. Annika har i alla fall lyckats dra ett skämt till någon. Tror jag. Eller någon har dragit ett skämt till någon. Ja, tack för att du kom. Hej Dominic. Åh, herregud. Tell joke about Sunset Valley. Går det bra eller? Resume, sa jag väl. Sa jag inte det? Jag gillar inte när de glömmer bort vad de är på med. Men Lilan, du får ju göra klart här borta. Hallå? Gör allting.
Så. Halva festen har gått och jag har inte lyckats göra tårtan ännu. Det här går bra. Reached parenting level 2. Ja, just det, för jag kom ju på så här att jag tittar ju fel förut. Lilan har minsann den här parenting-grejen. Men Annika har också fått det nu. Men hon hade inte det från början som hon inte hade tagit i bebisen sen jag gjorde den här installationen. Så ja, nu har vi i alla fall skämtat. Have Sims become flirty at the same time. 3 stycken. Hur ska vi lyckas med det? Om vi sätter den här på sjung en serenad för Lilan, kanske han blir flirty av sig. Så mycket grejer. Lilan, han måste ju gå och duscha. Hallå. Ja, och nu är kylen sönder också. Alltså det är ju... Lilan får fixa den också. Jag bara lägger allting sånt här. Alltså, hur gör man ens? Repair. Nej, inte replace. Repair. Så, oj. Vad är det som händer? Nu får vi pausa så jag hinner med lite. Barging in here, but don't mind me. We're practically best friends, right? I am the best neighbor around. Not sure why all the other neighbors are avoiding me. Oj, det är han. Alltså han är lite skum verkar det som. Den här tjommen här. Cameron. Okej. Okay. Annika har följt upp i köket. Men det är, alltså, ja, folk verkar ju ha väldigt trevligt på den här festen. 3 stycken håller på med sin telefon samtidigt. Gud vad bra. Nu är i alla fall tårtan färdig. Och vet ni vad jag tänker göra då? Då tänker jag göra så här. Ta age up på Nicole. Faktiskt. Och sen äter vi tårta. Okej, fast Annika tänker jag hålla i tårta. Vad gjorde du nu? Var tog tårtan vägen? Ja, den är här. Åh, herregud. Så mycket grejer. Du ställer ifrån dig tårtan, fattar du väl? Så, gör ingenting om någon tar den i förväg. Ja, just det. De här serenaderna tar ju så himla lång tid. Skit i det. Så, sluta. Vi måste ju hinna. Oj. Shit, alla bara kastar sig över tårtan. Ja, Nicole, skynda dig och bli ett litet barn så att vi... Så att det passar. Herregud. Toddlers, they spend playing with toys, exploring the world and learning to communicate with words instead of tears await. This is the perfect time to start skill building for the future. Nu ska vi slumpa det här. Det ska bli spännande. Det finns 8 att välja på. 3! Det blev en 3. Oh, en charmer! These toddlers love to socialize. They earn communication skills faster and don't suffer stranger danger from strangers. They can share their love with other sims. Oh! Kolla! Oj, hon fick svart hår. Vart tog den här vägen? Hallå, den skulle jag sälja och få 150 simoleons gratis. Jag känner mig lurad. Nej, nu är den tillbaka. Han kan se lite trött ut faktiskt, tycker jag. Tycker ni inte? Jag vet inte. Ja, jag måste fixa hennes hår och allting. Gör man inte det så här? Plan outfits. Ja, jag kan inte göra det mitt när det är fest. Okej, jag får göra det sen. Så hon ser ut så här nu. Men jag tänkte så här, alltså, hon måste få ögonfransar. Det tycker jag är viktigt. Det är ju Annikas dotter, hon måste ju ha ögonfransar. Men gud, alltså jag tror inte hon skulle se ut så där. Det är så här, hon är inte alls som jag tänkte mig henne. Kolla vad söt hon är. Alltså jag trodde ju att hon skulle vara söt. Hallå, men men liksom, hon har ju en helt annan utstrålning än den jag hade tänkt mig. Nicole. Åh! Så himla gullig. Undrar om hon ska bli lite så här pojkflicka när hon har dem där. Men hon är en charmer. Undrar vad hon tänker göra nu. Ah, jag måste. Åh, herregud. Jag vet inte ens vad jag måste. Kolla här. Här har vi character values. Det här var vad jag var väldigt exalterad över, måste jag säga. att det som händer i hennes liv kommer att påverka henne. Alltså... Att man kommer få några egenskaper sen beroende på det här. Alltså det, mina vänner, är jag helt exalterad över. Att det liksom spelar roll. För att innan så har jag bara, det spelar ingen roll om jag bara ignorerar det här barnet. Det kommer ändå bli likadant som vuxen sen. Men de dagarna är förbi. Nu ska vi se, finns det ingen tårta kvar till Annika såklart? Som vanligt. Hallå, kan ni ge mig en tårtbit? Nej.
Nej, nej, eat cake. Alltså, om ingen ger ifrån sig sin tårta. What? What? Nej, alltså du kan inte vara gravid igen, Annika. Bara en unge, okej. Okay. Faith ser verkligen annorlunda ut i den där hårfärgen som hon har nu. Men, ja. Hur länge sedan vi pratar med henne? Ge bort den här nyckeln. Alltså, hon vill ju göra det. Hon vill alltid ge bort sin nyckel till alla människor. Så många människor kommer ha nyckeln när vi är färdiga. Undrar vad Nicole gör. Åh, hon leker ju. Åh, fint. Ska man göra något med henne då, eller? Säga så här, du är jätteduktig. Parenting. Teach to say please and thank you. Ja, det är viktigt. Gör det. Why not? Åh, nu får hon manners. Åh, nu är hon väl uppfostrad. Alltså, jag är så exalterad över hela den här grejen. Jag tycker det är så fantastiskt. Åh, titta vad gulligt. Ja, det gick som vanligt inte så bra med den här festen. Oj. Jag inte, alltså kolla, men stopp och belägg. Alltså, huvudmålet är att vi ska socializa med gäster. Och vi har 3 stycken kvar. Gör något snabbt, så här. Thanks for coming. Det går fort. Friendly introduction och brighten day. Alltså jag tror att de där grejerna går nog fort. Så kanske vi får upp den där lite grann. Kom igen, skynda dig. Hur lång tid är det kvar? 34 minuter. På 34 minuter ska man hinna prata med 3 personer, eller? Ja, vem vet. Det där gick tydligen inte. Ja, eller så står bara alla still i 7 år. Vem vet? Varför inte? Vad gör du, Nicole? Hallå, nu hade hon sönder den där. Alltså, discipline, recent behavior. Så där kan du inte göra. Men, oj. Yell at for smashing dollhouse. Jag tror inte att Annika har speciellt emotional control. Faktiskt. Jag tror hon är lite, inte labil, men... Så, titta. Nu får vi ju i alla fall silver här, det är bra. Men att få folk att bli rätt liksom stämning, nej, det blir inte så riktigt för mig. Så gå själv på Nicole nu. Hallå, skynda dig. Not a bad party, maybe a little extra seating would make go better next time. Ja, och lite mindre kaos och lite mer förberedelse kanske. Jag visste inte att vi behövde en tårta, annars skulle vi kunna göra den innan liksom. Ja, det är inte så himla lätt. Annika är hungrig för att alla åt upp tårtan. Tidligen måste man ju ha 2 tårtor, annars så räcker det inte. Så att, men, och sen så... Nicole hade sönder sitt dockhus. Det gillar inte Annika. Men tydligen om man skriker på barn så får de bättre självbehärskning. Det är bra. Kan Annika vara en responsible person? Nu ska vi se, när är det Annika ska jobba egentligen? Hon ska jobba om 2 timmar, så det passar ju bra här. Att alldeles strax arbeta. Alla är i köket såklart. På varenda respektfull fest så är alla i köket. Har du lagat den här? Nej, det har du inte. Told you to fix it. Sådär. Nu verkar det som att alla tänker gå hem i en stridström av gäster som inte vill vara kvar längre. Och Annika får ju fixa sig någonting att käka liksom, om det går. Vad gör stackars Nicole då? Hon går runt och funderar lite. Alltså jag vet inte riktigt om jag ska styra henne eller om jag ska bara se vad hon gör. Och försöka uppfostra henne så bra som möjligt. Det här är ju liksom Annikas liv och inte Nicoles liv. Men alltså... Vad är det med mitt spel? Alla bara står still ända tills jag pausar. Jättejobbigt. Jaha, Michon bestämmer sig för att vara kvar här. Åh, vilken kaos det blev i det här köket. Allting är ju trasigt och allting. Herregud. Då får väl Annika försöka laga den då. Vad drygt. Alltså jag vet inte vad det, om det är något fel med mitt spel. Om jag har för lite minne kvar. Eller om jag har laddat in för mycket saker. Eller för många mods, för fel mods, vem vet. Här måste vi ju städa också. För att hela tiden blir det så att de står still ända tills jag pausar. Och då bara, just det, vi skulle göra grejer. Just det fanns saker i våran kö. Såg ni hur det hoppar liksom? Lilan has learned following about lazy. Hon är kreativ och outgoing. Annika ska snart jobba. Och folk har fött barn i vanlig ordning. Unpleasant surrounding, I would say.
Men vi kan inte köpa några snygga grejer för att det vi måste göra är faktiskt att tjäna ihop pengar så att vi kan betala hyran. Och här är ju den här fantastiska korgen här som jag tänkte, kolla, 150 simoleons alldeles gratis i barnbidrag, säger vi. Det ingår. Oj, vad hände där? Jag tror brevbäraren blev äldre. Okej. Så kan du ta något att käka eller är det svårt? Så bra, gå och käka. Nicole är ju typ skitsur. Hur ska jag veta vad hon vill utan att trycka här? Det är klart jag ska trycka här, hon är ju trött. Okej, då gör vi så här. Att Liland är ju helt full av... Ja, han är väldigt upptagen. Oj. Ja, alltså det går kanske inte så bra att uppfostra Nicole ifall man bara struntar i henne. Men vi får väl läsa en saga. Så fort Annika är till fan. Nu är det en humorfestival också. Jag undrar om Annika vill åka på den. Liland har tjänat pengar. Just det, han var föräldraledig, eller? Eller var han bara borta från jobbet? Eller? What is the thing? Ah, ja. Måste man säga till honom att gå och duscha, eller? Tydligen. Åh, alltså kolla det här. Är inte det här det gulligaste ni har sett i hela världshistorien? Okej, det kanske finns gulligare saker. Typ kattungar och sådär. Men... tycker jag var väldigt fint. Så, får läsa en saga och sen kan du köra en plan outfits. Så måste vi kolla vad det finns för fina kläder och sånt till lilla Nicole. Åh, det finns många barn i världen. Och spindelnät. Och, vad heter det? Lysflugor. Vad heter det då? Ah, ja. Never mind. Ja, just det, Annika ska ju minsann gå till jobbet. Hon har inte tid med det där. Vi gör så här att medan Annika är på jobbet och jobbar fint så får väl Liland ta och bestämma vad lilla Nicole ska på sig ifall han blir färdig med allt annat. Oj då. A local animal shelter has invited Annika to MC their fundraiser. But she forgot to prepare. Should she mine the internet for animal jokes or wing it and hope for the best? Jag tror hon bara wing it. Det känns mer som Annika. Hon bara, det där sköt jag. Nu ska vi se hur det gick. This pack is a little too good at sniffing out the truth. As I start to narrow, Annika starts to stutter and forgets the few ideas she came up with on the way. She cuts the intro short and gets... Jag har ju tankat lite olika hår. Eftersom Nicole har det här håret, liksom naturligt, eller vad man ska säga, som hon bara hade, så tyckte jag att... ja, men det kanske, det håret borde ju räcka till den här frisyren och den här också. Så jag tänker att det får hon ha. Nu ska vi se om vi har lite kläder. Det verkade inte följa med några kläder till det här gamepacket. Vilket jag tyckte var lite konstigt liksom. Om man kryssar för här med Bowling Night. Nej, Parenthood. Då finns det inga tröjor i alla fall. Kanske det finns här då. De här kom då. Jag vill titta på en annan film. Men... de här tyckte jag inte var så mycket Nicole. Eller ja, det kanske är Nicole, men det är liksom... jag tänker att Annika, hon kommer ju klä på Nicole. Kanske sånt här kul med. Ah, det känns inte heller bra. vi provar här. Den här tyckte jag var jättegullig. Finns det någon annan färg kanske? Undrar vad Nicole gillar för färger. Vad tror ni att Nicole gillar för färger? Ni får skriva i kommentarerna. Lila kanske? Det passar ju ganska bra. Röd? Nej, lila. Det var snyggast. Då ska vi se. Och bottoms. Kanske ett par byxor. Mix, pix. Inga bra. Det där kanske. Finns det så här... åh, nej. Jag bara, finns det armband? Men det gjorde det ju inte. Jaha, jag hade ju bara kunnat sätta på en leggings. Ah, ja. Det här är ju alla grejer som finns. Jag tror inte hon har glasögon. Den här tycker jag är lite lekfull. Och den matchar ju också den här lilla rosetten tycker jag. Det blir jättefint. Fanns det för någonting här då? Just det, vi hade ju precis lärt oss att det fanns leggings. Ska vi se. Vad är det här för några fina? Oj! Det ser faktiskt inte klokt ut. Gör inte. Nej. Alltså... ja, det är väl typ att man ska ha det under och i så fall. En liten sån här. Det blir väldigt blått liksom. Grönt kanske.
Passa till den där avokadon, tänker jag. Så. Ja, vad så. Och sen en liten kaninski. Så. Men då får vi ta på andra skor. Vi kan inte ha samma skor, hallå. Hello. Det blir bra. Och som ni ser har jag satt på en lite ögonfransar. För det tycker jag att Annikas lilla barn måste ha. Så ser Nicole ut. Jajamän. Där kom Annika hem från jobbet igen. Hon tjänade hela 270 simoleons. Vilket räcker till att betala hyran. Men, alltså ser ni. Alltså, jag vet verkligen inte hur det här har gått till. Men hon och Lilan, de är ju kärvänliga med varandra. Och den här har ju fastnat. Ja. Så det verkar som att de ska till barn. Alltså, jag vet inte alltså. Tycker ni att hon ska behålla det? För att jag har ju en mod som gör att jag kan ta bort det om jag inte vill ha det. Tycker ni det eller inte? Kolla, Idin får tur till mig. Oh my god. Annika har inte berättat det här för Liland, men hon verkar ju veta om det själv. Som sagt, tycker ni att hon ska behålla det? Och tycker ni att hon ska berätta för Liland? Alltså förr eller senare, om hon behåller det så måste hon ju berätta det, men hon kan ju hålla det hemligt. Jag hade inte riktigt räknat med det. Jag undrar vad jag har ställt in för inställningar egentligen som har gjort att det här har hända. Men nu har det hänt. Och det är inte mycket att göra åt förutom att man kan ta bort det. Och Annika är jättetrött, så vi får faktiskt avsluta den här delen. Med dessa nyheter. Så att, ja. Tills nästa gång. Ha det så bra så länge. Oj, det är ny. Okej. How weird. Ha det så bra tills nästa gång. Hejdå!